Sådär, ny printer, nya test. Detta är Makerbots torture-test. Och jag kör ju ganska sakta här nu i början. Så jag kör 40 mm per sekund. Simplify 3D och sen är det ju underspeed på yttersta lagret och så vidare. Det är precis standard. När du gör en ny profil, jag har inte ändrat någonting mer än temperaturen och extrusion såklart. Jag kan tala om att med Sailfish och Clone är rätt så... Så gick det faktiskt ganska dåligt. Men här har vi inga missljud. Det som hände var att Sailfish orkade inte med alla de små, små segmenten som blir i G-koden när man när man slicear med Simplify 3D. Nu går det bara 40 här, men vi... Den här har ju massa fina grejer. Om vi... Jag körde den i 60 då. Nu kör vi bara 40, så det är lite fusk, så vi sätter den på 150% så blir det ju 60. Nu 150. Då ser jag, det tar väl några block. Oj, nu börjar det gå fortare. Så man ganska smidigt. Inga problem alls med, det var ju just de här små pelarna som var problemet. Det lät alltså fruktansvärt. Det blir så att slicern hinner med, eller inte slicern, motion planerar. Den går fruktansvärt mjukt och fint. Det är bara synd att det är en sån högljudd fläkt till CPU. Och nu har jag ju den här klockan på. Så här har jag ställt en liten termometer där. Men när det gäller ABS så är det ju kanon att få upp temperaturen upp. Du har inte hållit på så länge än, så 39 minuter. Eller 39 grader. Men jag printade lite längre igår ju. Och då gick den upp till 42, 44 någonting. Det hjälper till väldigt mycket. PLA har inte ens lust att prova än, för att jag ändå väntar på version 2 av HotM, den som ska klara PLA mycket bättre. Så kan jag lika gärna leka med ABS som jag känner till och lätt att jämföra. Jag har ju gjort den innan. Simplift, eller denna är klar. Rätt. Det är alltid svårt att filma så att det syns nu. Jag kommer inte ihåg om jag fick gå ner till 30 eller någonting för att klara att printa den, och då lät det fortfarande illa. Svårt att få fokus. Men pelarna är grova. Förutom det är det fina lager och lite små trådar där. Annars är den bra. Även den här lilla. Den här handlar ju mest om hur perfekt du har din bädd inställd. Sen kan man ju mäta måtten och det. Men de är ganska bra på alla mina printar. Det är plus minus en tiondel egentligen. Det är inget... Här under är det ju ingen support, så att det blir rätt. Men jag klarar det ganska bra. Ovanifrån. Får vi se. Det är lite intressant att det gick köra 60 utan problem. Ska vi... 80.
Varför inte? Oj. Det ska jag inte skriva. 200% ska jag skriva. Så. Nu ser jag. Det låter illa. Oj. Det går ju fort. Inga problem med... Intressant. Lite lycklig det här ju. Faktiskt första gången jag testar. Nu är jag ju helt kast på Malin, så jag vet ju inte ens om accelerationssättning så sa jag, men det är helt standard i alla fall. Fruktansvärt tyst den jobbar. Ska vi köra 100 då? Måste vi få den att fejla. Så man har 50% då eller? Så man har 50. Vad som helst. Jag är lite imponerad nu. Jag flyttade på sig ganska bra. Ja. Kanske inte är så smart att göra det mitt i ett 220-test om man ska bedöma kvaliteten sen, men skit i det. Det var ju roligt. Inga problem. Fantastiskt. 120. 300. Och den här touch-skärmen, den är grym. 300. Nu måste nog börja snart få problem här, va? Vad kan det vara? 120 eller? Jesus. Inga problem nu heller. Så nu kanske det inte gör så stor skillnad i andra på grund av accelerationsinställningarna, men det går ju inte sakta i alla fall. Wow. Hela printen är också väldigt stabil. Så den är. Jag vet inte vikten nu, men den var väldigt tung. Mycket tyngre än vad klon R1-arna. Nog tyngre än vad sårtraxen var med, om jag inte minns fel. Eller så är det klenare. Men hela den här bottenplattan är en tjock aluminiumplatta, typ 10 mm. Och allting är aluminium. Och de hade fyrkantsprofiler på undersidan som stöd. Vad gör du? Stör inte pappa! Stäng jag här, nu filmar jag. Nu stäng jag här för nu ska jag filma. Så. Hallå? Ursäkta. Händer någonting? Vad händer med den tråden? Om det. Aha, okay. Det gör ju ingen support så det är rakt ut i luften där. Så att det kanske inte är konstigt om det kommer lite trådar där. Men inga problem. Jag tror inte det hjälper jättemycket, men vi kan ta 350%. Jag har tappat räkningen, vad är uppe i 140 eller?
Inga problem. Wow. Nu får jag sailfish och kasta. Båda är 8 biten. Skulle jag kört så med klon R1 så hade den hoppat ända upp till månen. Vi måste byta ut den. Måste byta ut sailfish. Det här är ju överlägset. Wow. Så fort och så tyst. Och tortyrtest. Jag trodde aldrig 8 bitar skulle åka med alla de här små, små segmenten som är här i kvällen. Men jag hade fel. Wow. Jag får nog göra ett test och se en cirkel eller någonting och se hur mycket jag kan få ut ur den där. Hur mycket fart jag kan få ut. Den har en fin rejäl Q-skruv också. Samma som sataxeln fast mindre stigning tror jag. Eller ganska säkert. Okej, vi tar den upp till 400. Ska vi testa mer fart får vi nog testa på något. Ingen roll. Jaha, jag har nog nått max. Okej. Kanske. Kanske tur det. Jag känner att printen rör sig lite när den accelererar för fullt. Inte så konstigt kanske. Riktigt imponerad över den här tystheten vid denna farten. Kvaliteten är svårt att säga någonting om, den borde ju bli lite sämre såklart. Men vi återkommer. Sådär. Nu är den avslutad. Det gick alldeles för fort när jag körde med den. Får vi se hur bra det här sitter på bild, tack. Jag tror att det sitter lite för bra nästan. Sitter sen. Titta. Så hur jag ska få bort den delen där bak utan som sänder den. Kan bli svårt. Kom inte ens under. Slipa den ännu vassare. Oh my god. Jag tror att jag sabbar den där lilla fläten där. Det gjorde jag. Mitt fel. Sitter ganska hårt. Nu man kommer lite för närmare bädden här så. Som tusen. Kanske det låter lite svanar, men fortfarande gömmer. Ska vi se. Okej. Pelarna blev också lite dåliga när jag redde upp den farten. Lite blobs. Man ser ju här under när jag körde saktare. Så att vi ser där.
Då ser man stor skillnad i kvaliteten när jag började vrida upp. Så det var inte så hyggligt test. Om man vill ha bra kvalitet. Men om vi bortser från dem så själva kvaliteten på väggarna, det är inte så mycket att klaga på. Vågen blev bra, lite trådare såklart. Det här återhämtade sig också. Överhänget. Ingen trådare i den alls. Som jag hade på näret. Det är det viktigaste i världen. Ja. Lite overshotta. Kan man se. Det är heller inte där nere den lägre farten. Det här med zoom alltså. Man ser att det blir skillnad. Man kan printa i hög fart men kvaliteten blir sämre, så därför gör jag nästan aldrig det. Så jag brukar hålla mig 40-80 beroende på vad det är. Ja, jag ska nog printa om den med 60, så får vi se. Ni klarar det. Tack för mig. Sådär. Jag var tvungen att printa en till 60. Och det blir ganska stor skillnad på de här pelarna. Som ni ser. Och detta är näret. De är väl ungefär likvärdiga. Vad mer kan vi säga? Ja, jag har bröt inte av den här lilla. Klipsen den här gången. Så vi säger att den är väldigt bra. En liten tendens till Z-banding här, men nu ser man inte så jättemycket. Skulle vi säga klon är att den är något lite bättre. Jag har nog lite. Jag skulle vilja lossa den toppen där, men de har ju satt stjärnmejselskruvor där och de har inte lätt för bort. Jag får lägga ner lite jobb på det, för det är onödigt att ha den fastmonterade toppen tycker jag. Det kan vara det lilla som gör att jag har lite sämre. Annars är det bra. Ingen stringing. Ingenting. Ja. Man ser i alla fall fart. Fart gör skillnad. Inte oväntat. Dock inte så mycket skillnad på vertikala väggar. Amen. Tack för mig.